det är jättehäftigt att vara i det här sammanhanget med den professionella människorna som finns i den här arenan och den enormt höga gastronomi. Det som är härligt med Årets Kock är ju att det är så många som är smakintresserade. Det är fantastiskt, det är en jättebra mötesplats för smak. Årets Kock är ett toppenexempel på hur man kan para ihop smaker och hur en upplevelse är större än bara en komponent. Det är, tycker jag, ett väldigt jämnt startfält med 8 väldigt kompetenta, duktiga kockar. Så att det är väldigt ovisst. Ingen är här för att komma sist. Jättekul att Årets Kock ligger den här tiden på året. Det är den svenska högsäsongen för inhemska färska råvaror. Jättefina råvaror och man blir glad att få jobba med de sakerna. Det passade mig perfekt. Hög sötma, hög syra, härligt stekt Karl Johan Svamp. Det är bara goda grejer på tallriken egentligen. Fantastisk råvarukorg. Massa härliga grejer som är fantastiska för den här säsongen nu. Och så var det vegetariskt, vilket jag tycker är jättekul. Så då får man visa lite andra slags tekniker och så för att få fram någon slags huvudråvara så att säga. Jag har varit gäst på Årets Kock i 35 år, alltså alla år har jag varit med. Och det är en fantastisk utveckling, helt enorm. Det är imponerande att se den höga tekniken som alla arbetar med och fantastiska smaker. Så att de som har tävlat här idag gör ju inte arbetet lätt för oss. Bra matlagning, det är kul också att se att det är så mycket variation på grejerna. Alla har ju fått samma förutsättningar, samma råvaror och det är väldigt kreativt och intressant att äta. Att alla öppnar framför publiken, öppnar pekingsmuster, det var ett uppskattat inslag. Kanske inte av finalisterna, men av de som tittar. Ja, men det känns fantastiskt. Man är lite pirrig i magen när man står här och tittar på finalisterna. Det är ju rakt och ärligt. Här står ju de bästa. Vilken fantastisk nivå det har varit. Och det ska bli väldigt spännande att se vem som vinner. Svensk mästare i professionell matlagning 2018 är David Lundqvist! Det är ju en jävla klimax det här alltså. Hårt jobb under lång tid lönar sig alltid. Bara fortsätt jobba och jobba och jobba och jobba så kommer man fram. Det känns sjukt bra. Jag vet att det väntar ett jävla äventyr så det ska bli jätteroligt.